41.31. Ingen vet med säkerhet hur stor världens oljereserver är. År 2009 gjorde ett av de stora oljebolagen en uppskattning och kom då fram till att den totala mängd olja som fanns kvar att utvinna var cirka 1300 miljarder fat. Ett fat är 159 liter. Världens oljeförbrukning är cirka 80 miljoner fat per dag. Använd dessa fakta och gör en prognos för när oljan tar slut om årsförbrukningen är oförändrad. Så har vi i A, oförändrad där då. Så har vi 1300 multiplicerat 10 upphöjt till 9. Dividerat med 80 multiplicerat 10 upphöjt till 6. Multiplicerat med 365. Varför det? Därför att det är 80 miljoner fat per dag. Större. Så den här blir 1300 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 bara. Den här. Den här. 9 minus 63. Dividerat med 80 multiplicerat med 365. Så har vi nu då 1300 multiplicerat med, jag grupperar då, 10 upphöjt till 3, dividerar med 80 multiplicerat med 365. Så har vi 44, cirka 44,5 år. Ska vi titta på B? Ökar med 2% årligen, så har vi B, ökar med 2%. Om vi tittar på årsförbrukningen då, så har vi 80 multiplicerat med 10 upphöjt till 6 multiplicerat med 365. Det är vår årsförbrukning. Så har vi 80 multiplicerat med 365, så får vi 29.200. Multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Eller om vi kan omvandla den till 2,92. Multiplicerat med 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4. Upphöjt till 10. Per år. Fat per år ska det vara. Okej. Okay. Så vi har ju S av N är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N, subtraherar med 1. Stänga där. Subtraherar med 1, dividerar med K, subtraherar med 1. Så har vi N. Det vet vi inte. Vi kallar det för X. Om vi har A. Vår A är årlig 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Och sen har vi K. Den skulle öka med 2%. Så har vi 1,02. Så vår S av N är lika med 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Multiplicerar med K 1,02. Upphöjt till N. Det vet inte vi. Upphöjt till X. Subtraherar med 1. Dividerat med 1,02, subtraherar med 1. Men S av N, den som finns kvar, så har vi 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10, multiplicerar med 1,02 upphöjt till X, subtraherar med 1. Dividerar med 0,02, då ser vi. Så, det är lättare. Är lika med, den som är kvar, 1300 multiplicerat med 10 upphöjt till 9. Så om vi multiplicerar både led med 0,02
0,02. Så vi till 9 där va. Då har vi den här 1, så har vi 2,92. Multiplicerar 10 upphöjt till 10. Multiplicerar med 1,02 upphöjt till x etc. med 1. Är lika med. Den försvinner, vad blir det då? 26. 26 multiplicerar 10 upphöjt till 9. Dividerar vi med 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Det här är 1 nu. Så har vi 1,02. Jag behöver ingen parentes nu. 1,02 upphöjt till x subtra med 1. Är lika med. Den här blir. Den här egentligen. Den här. Bara den här. Egentligen är 2,6 multiplicerar 10 upphöjt till 10 också. Så om vi dividerar båda led, båda täljaren och nämnaren med 10 upphöjt till 10 så har vi som är kvar 2,6 dividerar med 2,92. Adderar vi båda led med 1. Så den här blir 0. Så 1,02 upphöjt till x är lika med 2,6 dividerar med 2,92 och därmed 1. För att få bort x där uppe så vi behöver log till båda led. Jag skulle kunna göra lite bättre här nu. Ge lite plats där. Så har jag log till båda led. Log. Sen parentes där. Därför att hela den där. Så har jag x log av 1,02 är lika med log av 2,6 dividerar med 2,92 plus 1. Dividerar vi båda led med log 1,02 log 1,02. Så den här blir bara x kvar. Så har vi x nu då. Vi får se om vi kan ta fram vår miniräknare där. Så har vi log där uppe först. Log. Sen har vi där 2,96. Kanske jag kan ha 2 där. 2,6. Nu är vi där med 2,92. Plus 1. Så. Dividerar med log 1,02. Så det ska vara 32 år. Cirka 32 år. Nu är det minskar med 2 årligen. Så har vi n, det vet inte vi. K är det 0,98 den här gången. Och då och sen A är fortfarande 2,92 gånger 10 upphöjt till 10. Så A är fortfarande 2,92 multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Det här är lite enklare än därför att vi har löst bi redan, bidelen. Så har vi S av n är lika med A. Så har vi 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10 multiplicerar med 0,98 upphöjt till x, det vet inte vi, minus 1, dividerar med 0,98. Så det är med 1. Och den skulle, s av n skulle 1300 multiplicerar med 10 upphöjt till 9. Så om vi gör det nu då. 2,92 multiplicerar 10 upphöjt till 10 multiplicerar med 0,98 upphöjt till x subtra med 1 i parentes. Dividerar med. Då blir det negativ 0,02. Så är lika med.
är lika med 1,3 egentligen. Multiplicerar 10 och upphöjt till 1, 2, 3. Och jag gör inte det. Jag gör som det är. 1300 multiplicerar 10 och upphöjt till 9. Det är bättre. Multiplicerar vi negativ 0,02 båda led. Negativ 0,02. Den här blir 1. Så har vi 2,92. Multiplicerar med 10 och upphöjt till 10. Multiplicerar med 0,98 och upphöjt till x. Så tar jag med 1 i parentes. Lika med negativ. Den här blir exakt samma som vi har haft här innan. Vad fick vi? 2,6. Så jag gör det så exakt samma. Negativ 2,6 multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Om ni tänker så här. Så 13. Det blir 26 ju. Så 2,6. Och sen sätter vi där. Sen dividerar vi båda led med 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. 2,92. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Så att den här blir 1, den här blir 1. Den här blir 1 också. Så har vi 0,98. Upphöjt till x. Så 3 med 1. Är lika med negativ 2,6. Dividerar med 2,92. Så har vi plus 1 där. Plus 1. Så har vi 0,98. X. Den här blir 0, är lika med, om jag ändrar den här nu då. 1 minus 2,6, dividerar med 2,92. Tar jag log till båda, log, i parentes också, så får jag x log av 0,98, är lika med log av 1. Så det är med 2,6. Det är där med 2,92. Så. Dividerar jag båda led med log av 0,98. Log av 0,98. Så får vi x är lika med. Tittar. Log. Så. 1 subtraherar med 2,6 dividerat med 2,92. Dividerat med log av 0,98. Så får du att det är 109.